Tja allihopa och välkomna tillbaka till en sprillans ny video här på min YouTube-kanal. Och om ni inte redan prenumererar så, ni får jättegärna göra det. Och sen kan ni adda mig här på mina sociala medier. Alltså när jag inte är aktiv här på YouTube. Men hur som helst, det är dags för lite nyheter. Och det är precis som titeln säger. Nu har Jocke och Jonna avslöjat vilket kön det kommer att bli på deras kommande bebis. För det är verkligen inte långt kvar nu. Det var nämligen så här det stod. Snart är det äntligen dags för familjen Lundell att få utökning. Ett syskon till Luna Bell är på väg och säsongsavslutningen av familjen Lundell på Dplay är såväl väljer Joakim Lundell och Jonna Lundell att avslöja könet på bebisen. Idag ska vi på ultraljud och få reda på könet. Men jag känner ingen pepp för det. Jag vet inte om jag försöker sätta bort att vi ska få barn för att jag tycker det är jobbigt med förändringen. Att man inte vet vad som händer och allt. Så jag tror att jag bara försöker skjuta det där framför mig så långt det går. Säger Joakim i programmet. Innan paret varit inne på ultraljudet så berättar Joakim att han helst inte att det ska bli en pojke. Av olika anledningar. Även Jonna har ställt in sig på att det blir en flicka. Och säger i programmet att hon vill ha en flicka om man får önska. Väl inne på ultraljud så berättar Jocke för barnmorskan att de själva inte vill veta könet på barnet utan att deras vän Daniel ska få veta först. Så att han ska ordna med en överraskning. När Daniel fått samtalet från barnmorskan säger han att detta blir svårt att smälta och att det var värre än de trodde. Tillbaka från barnmorskan är paret helt ivriga om vilket kön det ska bli. Jocke och Jonas ska då spräcka en ballong och färgen på konfettit är i är även det som avslöjar könet. Blå betyder att det är en pojke och rosa att det är en flicka. Joakim säger precis innan ballongen spräcks. Jag tror att det blir en kille, för det är det jag minst vill ha. Ballongen spräcks och blått konfetti flyger ut. Åh, så Luna Bell ska bli storsyrra till en lillebror. En Joakim Lundell junior är på G. Ja, det här är så... Man blir så glad för deras skull. Vad sa jag? 100% säker, säger Jocke och Jonna som fäller en tår över avslöjandet. Joakim säger även att lilla grabben kommer få heta Logan. Något som Jonna då fyller i att det måste diskutera om. Jag blev så glad. Det kändes konstigt att jag blev så glad. Men det kändes bara så självklart helt plötsligt att det skulle vara en pojke, säger Jonna i programmet. Jag kände hur det ryckte i mungipan och blev glad. Utan att jag tänkte på det, fyller Jocke i. Gudmor till Luna Bells lillebror blir Joakims syster Caroline. Så fint. Stort grattis till familjen Lundell. Ja, jag finner inga ord. Man är extra glad nu för deras skull. Om att nu ska de alltså få ett andra barn. Och att de nu ska få en liten pojke. Och Luna Bell, en liten lillebror ska hon få. Man blir mållös. Man blir så glad nu. Att det ska liksom bli tillökning. De ska nu bli 4 stycken. Och namnet, ja jag förstår liksom Logan. Det är ändå ett coolt namn. Men de måste ju såklart diskutera om det. För det är inte så säkert om att de kommer behålla det namnet. Men det var ändå ett bra förslag. Det var det verkligen. Vi får se om det blir en liten Logan. Och Jocke och Jonna, om ni kollar på det här, av hela mitt hjärta, stort grattis till er. Så ni får en liten luftkram ifrån mig. Och Jonna, jag vet att du kommer att fixa det här. För du gjorde det riktigt bra med Luna Bell. Och du kommer att göra galant med den här lilla grabben. Och såklart Jocke, du kommer också finnas där. Du kommer liksom vara med i ur och skur 24-7 vid Jonnas sida. Liksom processen om förlossningen. Att du även är där hela tiden för henne under processen när det är dags att föda. Och bara efter när ungen har kommit ut. Du kommer också finnas där hela tiden. Och vi alla youtubers, vi runt omkring, alla vi kollegor som är till er, vi finns för er hela tiden. Vi håller tummarna till 1000 att det här kommer gå bra. Och det var den lilla korta nyheten, govänner. Och nu vet ni, en liten pojke är på G. Det är så kul. Så fett schysst att du ville kolla på den här korta lilla nyheten. Så lämna gärna en tumme upp på den här videon om du tyckte om den här nyheten. Och sen som jag sa innan, om du inte redan prenumererar på min kanal, du får jättegärna göra det. Och slå på notifikationsklockan. Glöm inte det när du har tryckt på prenumerera-knappen. Och sen glöm inte att skriva lite kommentarer när det gäller för vad du just vill se för andra videos ifrån mig. Så ska jag ta in det och skapa sådana videos. Och det sista jag kan nu säga är att du får gärna kolla på den här spellistan om du är intresserad. Eller så kan jag absolut rekommendera det här videoklippet för dig. För jag tror nog verkligen att du kan gilla det. Och ha det bra så länge och ha en riktigt fortsatt bra sommar. Så syns vi i nästa video.